idén kom ju helt enkelt från att jag såg att grabbarna på Ablock gjorde ett grusevent i somras. Från Varberg till Kalmar på 2 dagar. På mestadels grus då. Och sen så att de har gjort det på 2 dagar. Yes, 20 mil om dagen på grus. Det är ju tufft i sig. Men jag tänkte att man kan väl bara göra det i ett svep kanske. Alltså idén kommer ju någonstans ifrån deras grundvärderingar. Liksom att man, ja, man älskar utmaningar och ja, vill testa spänna bågen lite. Se vad som går helt enkelt. Rutten i sig då, den går ju från Varberg till Kalmar. Men den går ju inte närmsta vägen då, naturligtvis. För man gör som en, det blir som en båge egentligen. Så man kommer, ja, man åker egentligen in till Ullared. Och sen så upp till Värnamo. Och sen så från Värnamo skulle man ju egentligen vilja snedda ner mot Växjö och sen Kalmar. Men här har de ju lagt som en jävla båge naturligtvis. Så att man kommer från norr ner mot Kalmar till slut. Till vardags så gör jag ju inte såna här långa grejer. Utan jag tävlar ju för Team Serneke Allabike på landsväg. Ja, tillhör ju svenska herreliten och lyckats vinna SM och tagit ett gäng SM-medaljer och ja, även lyckats skapligt internationellt vid några tillfällen. Inte vunnit någonting internationellt men varit på pallen ett par gånger och ja, topp 10 och så. Fan, det är sjukt. 11 grader att uppehålla. Ja, det är sjukt. Nice. Och sen så när vi har langat där så ska ni åka till nästa punkt och möta upp mig. Och är det efter där som vi kommer åka tillsammans på en rätt lång grusväg som det ser ut? Det är ingen panik heller liksom, för att om det är så att vi alltså, missar varandra någonstans, det är inte svårare än att ni bara kör ikapp mig. Kul att ha med er alltså. Det här är ju fan. Ja, det här kommer nog gå bra. Det är så.
kommer ju ut i Sandvik. Ja. Däremellan är det inte så jäkla långt. Instagram då? Jag har inte kollat, jag har fullt upp med kameran. Jag fattar det. Hur mycket före ligger vi i tid egentligen? Det är mycket va? Som det är nu så tror jag inte jag vill ta ett stopp i Burseryd, utan vi fortsätter att bara rulla liksom. Tack. Tack, tack, tack. Väldigt roligt. Hur långt är det? Bra, Rickard! Ja! Rätt! Du, jag har fått lite problem med hojen. Ja. Fan, behöver få tag på en laddare till det här batteriet i cykeln. Okej. Okay. Vad är det för typ av laddare? Ja, det är en specialladdare naturligtvis. Jaha. Men jag vet en kille i Småland Stenar som kan ha en. Alltså nu har jag bara bakväxel liksom. Okej. Okay. Så jag fattar inte, jag laddade den igår liksom. Ja. Så jag vet inte vad det är som har hänt riktigt. Sök upp Anders Stenberg AB i Småland Stenar. Ja. Ja, men det blir bra. Vi ses snart. Perfekt. Det gör vi. Ja, bra. Hej. Hallå, det är Rickard Larsén här. Ja. Och nu är jag i Burseryd och batteriet i växlarna har ju börjat dö. Så jag tänkte höra om det är så att du sitter på en D2-laddare. Bra. Fan, alltid något alltså. Ja, men det är så, man får inte bryta ihop va? Aj, aj, aj. Tack så mycket. Tack, hej, hej. Lycka till. Har du den? Jajamän, och vi fick med en powerbank också om du behöver ladda den när du cyklar eller något. Jag vet inte hur det funkar med. Ja, precis. Fan vad gud. Jag ska ju bara plastdela till er. Ja. Jag gör det i gruppen på Sejan då. Du känner ju fan folk över det. Ja, men det... Ja, jag känner andra så är det bara typ 5 kilometer. Ja, men det, jag satt där och tänkte bara, vad i helvete. Hur fan ska vi lösa den här skiten nu liksom? Adå! Nice. Fan vad nice. Nice. Det var ju ett stopp. Det kör du ett stopp. Det är väl Angen som är nästa ändå. Det är snabb på. We'll be right back.
Då tar jag en mil kanske. En mil? Ja, i. Jag är inte den blekaste. Nu känner jag att man stoppar i sig jävligt mycket socker för magen blir lite kaos. Fan, instant happiness att få på sig ljusa glas. Ja. Ja, fan nice, men jag rullar. Fan, man tror nästan att vattmätaren är trasig typ. Oh, fan, nästan 29 i snitt. Det är fan bra. Det är bra. Med det här tempot är vi framme inom 10. Det är det gärna. Kan vi göra en switch på telefonerna en stund så kan ni ladda min... Ja. Vad har du för rekord? Halvvägs. Ja, det är bra. Ja, nu är det bara nerför. Precis. Ja, men det är det. Men ni kan åka efter den. Ja, jag vet, vi kommer. Ja. Han sa det att det var nu första halvan som var värst liksom. Jag kan nog ta byte. Han ligger där vi på och jag tar fram då. Jo, en sån också. Det är en gottig grej. Det är kul. Tack. Kör det. Sitter det? Thank you.
Ja, okej. Okay. Mumsfitt, babba. Vad vi ska ha, eh? Dankeschön, dankeschön. Vill du ha en lampa med, Erika? Vill du ha en lampa? Vi har ett stopp om ett tag, va? Ja, 2 mil. Ja, då tar vi det då. Ja. Vi har 5 kilometer till nästa landning. Ja. Ska vi köra vidare och ställa oss där eller vill du ha någonting i farten? Jag tar nog hellre i farten. Ja. Ja. Säg till när du vill ha, Rickard. Ja. Ja. Jag har haft en svacka senaste timmen kanske. Man hamnar i sån där jävla mellanläge liksom där man har kört tillräckligt länge för att börja bli seg liksom. Men det är fortfarande långt kvar. Gör en sån här grej och kör mycket hårdare. Det blir en helt annan grej att köra som genom Sverige liksom. Det var jobbigt liksom. Merci beaucoup. Thank you.
jobbigt inne så här på grusvägarna. Jag har nog aldrig slappnat av liksom. Den är utblandad. Ja, ah, nice. Halva vatten, halva sportdryck. Ja, ah, nice. Har vi några gels kvar? Ja, men vi har ingen mer dryck kvar. Vi har vatten kvar. Tack. Var nöjd? Nej. 14. Och efter den var det hur långt det var. Det är ju va? Ska den svänga höger? Va? Va? Nej, nej, nej. Sprängs på något gärna snart. God. Fan vad starkt det görs. Snyggt jobbat. Tack för all hjälp. Fan vad grym du är alltså. Nu är du fan hemma. Jag hatar mig själv alltså. Du älskar dig själv också. Oh. Har du några gifflar kvar? Ja. Jag har inte ätit någonting. Nej, jag vet. Jag har pratat om det. Men sen nu när man stannar till, då känner man hur jävla trött man är liksom. Ja. Vilken jävla grej. Ja. Ja, man är bara helt tom. Ja. Förstår det. Det är inte så konstigt. Det ser ut som han är stel och fria. Eller har cyklat över Sverige. Shit. Det gick ju väldigt bra. Definitivt. Alltså, jag hade ju en... ja, men en sån där dag då liksom allting... Alltså, rent fysiskt liksom, det gick väldigt lätt. Det var stundtals man tittar ner på vattenmätaren och bara... Nej, fast någonting är off här alltså. Det kan inte, kan omöjligt sitta liksom så här bekvämt på alltså 350 watt. Liksom. Skapliga förhållanden. Det var väldigt fuktigt och det var det här novembermörkret och grått och ja, inte trevligt. Men lite sida med, vilket alltid är skönt. Så att man känner att liksom, när man är inne i skogen så får man inte så stor effekt av vinden. Men när man väl kommer ut och får lite... Alltså att man kan segla lite på den på de öppna platserna, det underlättar. Alltså då kan du slappna av lite och du står inte still utan du känner att det blir ett helt annat flyt i åkningen. Men ja, alltså inklusive stopp så tog det ju 16 timmar och 23 minuter och det är ju ett snitt, alltså inklusive stoppen då, på typ 27,8. Och det får man ju anse vara skapligt med tanke på att det var 4000 höjdmeter och det var så långt och vattensjuka grusvägar. Och för på de här 16 timmarna drygt så hade vi ju bara en stopptid på 25 minuter ungefär. Och ja, det kändes bara liksom naturligt och det flöt på väldigt bra.
mycket bättre än vad det gjorde när vi körde inom Sverige. Och där tror jag att det är en erfarenhet som jag plockar med mig därifrån, just att ja, men, ja, jag kände ett större behov då utav att ta stopp, och jag ville någonstans dra ut på dem lite. Men efter det så har jag ju lärt mig att alltså, allting handlar om att hålla sig i rörelse hela tiden. Och då var de här stopperna vi gjorde nu korta, minimala och bara få jobbet gjort liksom. Och det är jag väldigt stolt över att vi som grupp löste väldigt bra. För det är sjukt smidigt, och ni var där ni skulle och alla de här bitarna. Och vi hade en jättebra kommunikation, så att nej, jättelyckat naturligtvis. Och att allting höll ihop liksom, bara en punka. Alltså, för att han hade lika väl kunnat, med tanke på hur det ser ut på sina ställen med hål och skit, och det är, alltså man har den här ljus i käglan då. Så är det så här, helt plötsligt så, ja, då har du det här stora jävla potthålet i grusvägen fram, alltså en halv meter framför, och så ska du försöka banjahoppa den här då utan att köra sönder någonting. Och det är inte självklart att man löser det, men det är, allting är flött på liksom. Och så att det var, ja, skönt att komma fram, men fan, man är inte, ja, man är rätt trasig efter det alltså. Det är, ja, jag hade ju svårt att gå i trappan upp till hotellrummet, och ja, dagen efter där ser man, jag kunde inte sova i princip på natten alltså. Man har ont överallt och kroppen är så uppe i varv, så att jag kanske sov en 2-3 timmar där. Och sen så såg jag middag typ, jag somnade i bilen på vägen hem till Göteborg, och sen så somnade jag på eftermiddagen, och sen så sov jag typ 12 timmar natten efter. Och så här, men det är häftigt sen, för att jag tar en vilodag, och sen så på måndagen så, ja, alltså det, jag hade ont i benen och det var ju stelt liksom, men jag kunde ändå köra en halvtimme på alltså typ 360-370 watt liksom. För de som, ja, det är ju under tröskel för mig, men att det ändå gick att göra det. Det är ju liksom så här, bara wow, alltså, ja, fan, det finns kapacitet där, bara man vill. Och det, ja, nej, men det, ja, men det är häftigt liksom. Men det är ont, men sen så efter ett par dagar liksom så här, alltså 4 dagar efter, så är det precis som att man inte har gjort någonting i princip. När vi körde liksom Sverige på längden, så är det naturligtvis, det är väldigt mycket längre. Alltså då snackar vi 3,5 dygn, och här var det inte ens ett dygn när vi körde tvärs. Men bara det här att man kör på landsväg, alltså asfalt eller grus, bara det är två helt olika saker. Alltså när du kör på asfalt mestadels, alltså du kan egentligen bara koppla bort huvudet och bara köra. Du behöver inte fundera på spårval eller såna här saker. Medan på gruset så måste du vara alert hela tiden. Det är egentligen, alltså, är du ofokuserad vid fel tillfälle så kör du ner i ett hål, eller du kör av, eller du går omkull för du har missat att det är liksom löst grus eller någonting. Du måste hela tiden vara påkopplad där. Det kostar på rätt mycket på skallen att vara så fokuserad hela tiden. På när vi körde genom Sverige, då var det ibland så här att bara tanken bara försvann, och sen så bara, wow, vänta lite, fan, vi har kört 12 mil nu. Coolt. Här var det absolut inte så. Här var man mycket mer medveten hela tiden. Vart man var och vad man gjorde och såna här saker. Och sen när man startar dem så är de så långa så att man kan nästan inte föreställa sig att det tar slut. Så här, det är så här, alltså att det är så svårt att greppa. Alltså dels är det ju svårt, alltså det går inte att föreställa sig 3,5 dygn till exempel. Alltså det är en tidsram som, det går inte att relatera till det. Liksom så här, 3,5 dygn, det är en halv vecka. Okej, vad gör man? Alltså, man hinner göra rätt mycket i sitt vardagliga liv på en halv vecka. Liksom. Men nu ska man bara göra en sak i den tiden. Och det är lite samma sak här när man ska göra någonting i, ja, men mellan 15 och 20 timmar också. Att det, ja, det kommer ju ta slut, men det är väldigt långt borta. Och jag försöker att, när man väl sätter igång, att man låter sig själv inte ens tänka på det. Man släpper inte ens in den tanken, för att gör du det så är det väldigt svårt att fokusera på nuet och där du
är och det du gör just då. För man har ändå en ambition att göra det så fort som möjligt, och då vet man det att man kommer hamna i lägen där man kommer vara fruktansvärt trött, och det kommer kännas men det kommer liksom inte vara kul längre. Och då är det ju det att har man en dag då huvudet inte riktigt är med, då kan det ju vara så att man inte fixar det. Och det är ju alltid en oro där att man ska komma så långt och inte kunna hantera den situationen. Men det är ju en del av att de här grejerna blir triggande och spännande också, att man kan lösa de bitarna. Så. Det är ju det här att det blir ju jobbigare mentalt än någonting annat. Och det är ju intressant så här att jag tror att vad jag har hört så är det så här bara, fan du är rätt så hård alltså. Och du, vad är du liksom gjord utav? Och de slänger på en massa olika attribut som liksom visar på att man, vad ska man säga, är en hård jävel så. Och ja, det är ju en del utav det naturligtvis liksom. För det är ju lägen där man helt enkelt får bara tvinga sig själv. För det, så är det att det blir tufft alltså. Och då måste man tvinga sig själv till mycket. Men egentligen så är ju jag som vem som helst inte mer än människa. Och efter det här då, jag har kört genom Sverige och så satte det igång en liksom, tankeprocess, just det här liksom, att man började reflektera över varför vill jag göra det här och varför gjorde jag det, och vad var det som gjorde att jag inte gav upp när det var så tufft som det var. Och det var ju samma sak nu inför den här intervjun vi skulle göra, så tvingade det mig också att liksom börja reflektera rätt mycket över de här bitarna och försöka bli konkret i vart finner jag drivkraften. Och jag liksom tänkte tillbaka rätt långt på det här, och det hände egentligen någonting kring mitt idrottande där för 3 år sedan. För 3 år sedan på dagen då, så gick pappa bort. Det är ju så här liksom att det är inte kul naturligtvis. Hela den grejen i kombination med att ett relativt långt förhållande tog slut i samma veva, och att jag inte hade klart med nytt lag, för det laget jag hade kört i upphörde. Så där försvann liksom inkomst, och helt plötsligt så skulle man potentiellt stå utan lägenhet, och det var rätt mycket som inte var bra där då. Och det gjorde ju att man fick ju någonstans börja försöka hantera den här livssituationen. För med den så kom, alltså det var väldigt mycket, alltså det var ju naturligtvis sorg, och det var liksom mycket ilska, och det var mycket ångest, och alltså fan, det var liksom så mörkt att jag tänkte ju aldrig på, alltså det var aldrig så att jag liksom hamnade i ett läget att jag började liksom tänka på självmord och såna här saker, men det var mer att jag kommer ihåg det så tidigt att jag liksom låg så ofta hemma och bara, fan jävlar, jag överlevde en dag till liksom. Och att det var inte det liksom att det bara, fuck, jag tog inte livet av mig, utan det var mer bara att det gjorde så fysiskt ont i mig att jag tänkte att nej, men det går inte att överleva det här alltså. Man kan omöjligt som människa leva med att ha alltså så fysiskt ont. Och där blev det väldigt tydligt för mig då att liksom, dels så fick man ju liksom hjälp att försöka hantera de känslorna rent intellektuellt, men fysiskt så blev det att när jag tränade och tog i väldigt mycket, så var det den enda gången som jag fick liksom, ja, men slippa att tänka på alla de här grejerna som var jobbiga liksom. Och efter det så har jag egentligen liksom använt mitt idrotten i många fall för att just må bra. Och det är kanske därför man i perioder har tränat mycket hårdare och mycket mer än vad som hade varit optimalt. Och man har kanske inte gjort saker exakt så som andra tänker att man borde ha gjort. Alltså det är ju bara som att ta till exempel liksom, när jag väl fick köra EM där i Glasgow. Och ja, fick bryta, och så står man där liksom med
ja, man hinner bara bryta och sen så står SVT där och liksom intervjuar den och man ska säga ah, nej men jag fick hjärtklappen liksom. Och ja, ja, jag fick det, men det var ju egentligen liksom att det, jag fick ju en panikångestattack där. För att de här bitarna liksom, det har tagit jättelång tid för mig att börja hantera det här. Och någonstans känna att man har kontroll på läget. Och det som de här långa grejerna som genom Sverige och det här nu gör att vi, drivkraften jag får i dem, det är att jag vill ha kontroll. Och det är så många som har sagt det, liksom att ja men vi trodde att du skulle bryta och så när du körde genom Sverige redan första dagen och sånt där. Liksom att, ja, men det var egentligen aldrig nära liksom, för att jag kände att jag hade kontroll. Men hamna i de här situationerna där det är så jävla tufft. Så att man är, alltså du är lika osäker, alltså det har lika väl kunnat liksom skita sig fullständigt där och du inte hade tagit igenom det. Men att du löser det, det ger dig en enorm känsla av kontroll. Och den är som driver mig. Det här att du ställs inför en uppgift som du är fruktansvärt osäker på om du hanterar. Alltså för att egentligen alltså som det här genom Sverige eller som det här som hände med pappa och alla de här bitarna, så jag hade inte verktyg för att lösa det då egentligen. Men någonstans inom en själv så finner man de här verktygen för att ta sig igenom det. Och det är sjukt häftigt att få uppleva. Och det vill man göra igen. Jag gör det genom att cykla. Och finner en trygghet i mig själv att liksom utsätta mig för saker som jag inte vet om jag löser. Men jag gör det och jag kan ta med mig det in i det vardagliga livet och liksom arbeta med mig själv som person. Men jag tycker ändå att det är viktigt att, ja, jag är väldigt glad att jag har kommit till den insikten och att jag får möjlighet att göra det här. Och anta såna här utmaningar. Men samtidigt så tycker jag att det är, ja, jag vet inte, bra för folk att se att det inte alltid man är den här goda och glada göteborgaren liksom. Utan bakom de här grejerna så finns ett, ja, vad ska man säga, det finns en människa liksom. Och att det inte alltid är så glasklart varför man har i vissa lägen inte levererat eller att man inte har gjort som alla. För det finns så här, vi har ju pratat om det på internet, det finns många tyckare. Och jag vet till exempel efter EM så var det många som bara, ja, det där gick inte bra. För allting sändes ju på SVT, så alla satt och såg det där liksom. Och det enda jag kan säga i det läget är bara, ja, nej, det gick inte bra. Men du har fan inte en jävla aning. Och det är ju det som är liksom, till exempel då 2018 egentligen, som var mitt bästa år, alltså rent tävlingsmässigt så. Var ju på många sätt mitt värsta år också. För det var ju lika väl som det gick väldigt bra stundtals, så hade jag ju perioder där jag mådde fruktansvärt dåligt. Och till exempel åkte hem från tävlingar liksom och var helt paj. Alltså inte för att det hade varit tufft, utan bara för att jag rent känslomässigt inte var, ja, jag mådde inte bra liksom. Men som idrottare så finns inte alltid det, vad ska man säga, den förståelsen finns inte alltid där. Utan det är, ja, man förväntas leverera och man är inte mer än sitt resultat i många fall. Och det har ju varit någonting som man har fått bolla med. Så att de här grejerna som genom Sverige och nu här, att det blir inte, man gör det inte för ett resultat, utan man gör det någonstans för något mer än bara det idrottsliga. För det idrottsliga i de här sakerna, det är lättare.